Snyggt. Tack, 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 tack. Ja. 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 Så mycket. Så kan det här någonstans. Du har aldrig få. Jag kan inte ta det i godis. Det är ju där. Klor. UFO catcher. Den vann ju. Den vann ju. Chocolate. Vad står det? Pie nomi. Chocolate pie. Ah, 読める。あ、英語じゃん。チョコレートパイです。日本土産ありがとうございます。何と見せて。あ、スミックグラス。ふりかけ。ふりかけだよ。かわいいやつ。あ、アンパンもふりかけ。やった、ありがとう。やったー。アンパンマン。パッペーク。おはよう、ハビリーって。すごい。これかわいい。初めて。すごい。お花。かわいい。ネオンステント。Kolla amparna. Det är amparna. Lite spel. Är det lite, vad heter det? Både för mig. Ja, precis. Ska jag öppna? Ja, gör det. Gud, vad är mest det? Min far. Här är det. Men det är sen. Mer gotta. Det är med. Den är en soda candy med smick och gräs. Det är så. Suddigo. Gud vad mycket. Gud vad mycket. Ni kanske redan har ett. Vad är det? Våra favoriter. Ja, ni kanske har redan, men vi hittar inte den. Vi har inte. Det är det gamla fiskspelet. Ja, ja. Grannarna har det, men inte exakt som. Nej, tyssa gör du inte. Yay! Och så till sayuri. Nej, vad är det? Det är, ja, det är hårmask. Det är många, det är mycket kratt. Ta-da! Wow. Kawaii! Och här är till alla ni, så ni tillsammans göra figurer tillsammans. Han är helt lätt. Ja, vilken rullar. Åh, det gör ni. Anpanman är det, hörra. Anpanman. Hallå, varsågod. Jag har så många stickers. Ja, nu fick du en som är. Cinnamon roll. Och massa katter. Alltså målarbok med japanska djur. Med djur på japanska. Måla, måla. Måla, det killen. Måla, måla. Fick du något mer? Jättemycket. Gud. Inte jättemycket. Du får någonting. Jätte. Alla de här mina. Alla de mina. Smick och gräs. Så, smick och gräs. Ska jag öppna de här gulliga suddgum? Ja, då det ne. Kesugum, それ. Kesugum. Sverige har inte den här kanjen av kawaii ne. Kawaii. Plaster, plaster. Super söt plaster. För mig. Tack. Babies. Åh, tack, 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 tack. Obligatorium. Och Hannes, vi har present till dig. Du? Ja. Du? Det är... Fresh Rip. Vad är det? Det går. Ikko, ikko. Det är en. Uejima Kohi. Ja, det gör det. Ja, det... Vad tror du det är för smak då? Filtar måste jag inte in. Arigato. Arigato. Vad är det? Det här är till syr. Hej! Vad är den? Det är syr massa. Vad är den? Oj! Vad fint!
fint! Så kanske är det roliga djur. Var köpte du någonting exempel? Bara typ massa stenar och grejer. Mm. Vad fint. Jättehärligt ljud. Visst är det fint? Fanns det olika ljuder? Ja, det gjorde det. Men jag tycker den här var fina. Den lades fina. Spiritual. Lite såhär rhinestones. Den där betyder typ att den ska få bort dåliga vibes. Alltså, jag hade inte vibes. Den här är till dig. Oj! Det är kanske jättestor. Nej, det ser perfekt ut. Tror du att det är ett beskål som finns? Ja, det är ju perfekt. Wow, kära. Jättefina. Snyggt. Det kunde ha varit lite större. Nej, det är liksom täcket. Man ska ju säga. Jag har försökt på. Nej, men det stannar. Vad stor. Ja, det är jättefin. Det är jättefin. Det här är så... Alltså... Vad är det? ママ、結構硬いからね。歯にいいよ。ちっちゃいの。どう？どう？美味しい？どう？あ、美味しい！よかった。おしゃぶり昆布美味しいって。美味しいよね。あ、え、シーウィード。あ、でもさ、テスター。Massalt. Ja. Men vänta, typ det är som en, det är som en typ lakrits. Ali kommer inte gilla. Du måste. Just på grund av. Kombu. Okej, jag är så mycket bigare. Och så blir kombu det. Testa. Testa. Ja. Ja. Varsågod. Hela. Kan man, vad ska man göra? Ja, man ska tugga länge. Mm. Det är jättehälsigt. Alltså, det är gott. Det är gott, ja. Men det är som att äta gräs på den så... Ja. Men det var mycket mer salt än jag trodde. Mm, ja, alltså nästan såhär lakrits. Ja, det gör det. Losing track of time with you. Another peach pie sunset view. That's sure something I could use. A cure for the air conditioned room.